Ulf, vi hade också telekomjätten Nokia. De överträffar förväntningarna men sänker utdelningen. Vad säger du om den rapporten? Ja, men det är ändå en bra sänker. De höjer utdelningen till 17 cent, eurocent, och man trodde på 19. Och det är klart, det är ett svaghetstecken. Det är de som sticker ut på morgonen här genom att inte dela ut så mycket som man trodde. Alla andra bolag har överträffat sina utdelningsförväntningar. Men Nokias rapport är bra. Vinsten faller 15% här sista kvartalet, vilket är mycket bättre än Ericsson. Så de sätter press på Ericsson med väldigt höga marginaler inom sin nätverksamhet jämfört med Ericsson. Så det, Nokias rapport är så pass bra så att sätta lite press på Ekholm att börja leverera vinster han också. Jag tror att Nokia kommer vara den aktie bland de här rapporterande som kommer gå bäst här på morgonen. Inte någon jätteuppgång för det är så stort bolag, men ett par 3% i alla fall. På den negativa sidan är det Assa Abloy som har gjort nedskrivning i Kina och kommer med vinsten okej, men det känns som att Johan Molin är lite skeptisk inför framtiden, så det där tror jag är morgonens börsrapportförlorare. Medan Nokia är en tillhör vinnarna här till följd av ett bra resultat som är klart bättre än väntat och framförallt mycket bättre i ljuset av vad Ericsson levererade.